Hej! Första filmen ut i distanslabbar som handlar om ljus. Materialet ni behöver är en ficklampa, det är en LED-lampa och en penna eller något annat föremål som kan skymma ljuset. Och det vi ska titta på den här kallar jag för skugga. Vi ska titta på skugga, så jag tänder den här, vill inte ha någon blink. Så. Okej, ljusstrålar rör sig rakt som bekant. Vad händer när jag för pennan nära, alltså tavlan långt ifrån ljuskällan? Den är alltså långt ifrån ljuskällan. Hur ser skuggan ut? Jag vill att ni tittar dels på storlek men också tittar runt skuggan. På kanterna. Nu för jag pennan närmare ljuskällan. Vad händer med skuggan? Dels storleken men också titta på hur ser det ut på kanterna av pennan. Jämfört med nu är den nära ljuskällan. Nu är den långt ifrån ljuskällan. Nära ljuskällan. Hur är skuggan? Hur ser den ut på kanterna? När jag för pennan långt från ljuskällan. Hur ser skuggan ut? Hur är kanterna? Jag vill också att ni beskriver vad ljusvåg är i den här labben. Att ljusvågor rör sig rakt. Och hur snabbt de rör sig.